Du var där när vi behövde dig. Du var där när vi var rädda. Du var där när vi behövde förstå. Du är också där för dina nya kollegor som vill vara lika kloka som du. Som vill vara lika varma som du. Som vill vara lika genuina som du. Videolab är här för att hjälpa dina nya kollegor att utveckla deras soft skills. Videolab är en säker multimediadelningsplattform. Elever kan ladda upp videos genom att använda en redan existerande kamerauppsättning i ert skillslab eller ett konsultationsrum från deras egna elektroniska enhet via vår säkra inspelningsapp. Eller ladda upp existerande videos inspelade på ett annat sätt. Inspelningar delas med handledare eller jämlikar. Feedback ges och kan fästas till olika tidsfragment. Era strukturerade utvärderingsmetoder är integrerade i arbetsflödet. Videolab integreras med era redan existerande inlärnings- och e-portfoliosystem. I hjärtat av systemet finns Codific Digital Vault som ständigt säkerställer patientens integritet. Videolab är industristandard i flera europeiska länder och expanderar snabbt över kontinenten allt eftersom läkarutbildningarna moderniseras. Videolab utvecklar omsorg i sjukvårdsutbildningar. Vi tror på en enkel och säker digital framtid.